igen Magnus, testa. Det är den enda som inte har provat, kom igen. Ta ett glas. För vi bara kommer så du inte ville röra henne. Så Magnus, seriöst, du har fan tjatat om det en vecka nu. Du har ju bara ett jävla stup på en face. Alltså Magnus, du la till en Facebook och bara chatta med en timme. Det är ingen jävla förhållande. Konsekvenserna av den här situationen. Förstår du din egen situation i det här? Kunde du det? Magnus, gör inte! Gå hem, Stefan! Varför gör du det här?